Då ska vi se här. Nu är planen den att vi ska plana in det här så jag tänker såga ut den här biten och så plastra in nytt här och så få till någonting så att slutet på skrovet är där någonstans. Egentligen så är det lite längre ner. Vi får se om vi kommer det. För att det ligger den här jäkla betongklumpen på insidan. Och jag måste ha någonting, om man säger, som jag kan fästa eller plastra ihop med på insidan. Men jag tror faktiskt att jag måste upp dit för att få in den. För annars hade man bara kunnat gå ut där. Men då får man fortfarande den här breda. Så jag måste nog upp dit. På ena halvan. Det ser ut som ett hajgap. Det ser ut som ett hajgap. Ska vi se här. Det här strecket som är här på bottenstocken. Det är mitt i båten. Har vi kommit fram till. Utför det strecket så har vi spänt det här snöret som ligger precis i nivå med motorbädden. Jag ska upp lite där. Ligger precis i nivå med motorbädden. Jag ska faktiskt ner lite där. Och när man lägger den där, ska också lägga till att där borta i andra änden så är den precis i centrum av hålet där stävröret ska gå ut. Exaktamente. Och det vill då säga att propelleraxeln den är exakt i nivå med motorbädden. Vi tänker oss att motorbädden ligger i linje med vattenlinjen. Så då har vi den här linjen som ligger 0 grader i förhållande till vattenlinjen. Det innebär dock att här borta att jag måste ner en liten bit till i det här betonggrejen. Vi måste ner, eller måste. För det är faktiskt ett helt perfekt som det är nu. Men jag vill ha lite marginal. Så jag tänker mig att vi måste ner, eller ska ner drygt 1 centimeter till. Och eftersom att det där det faktiskt är betong. Så har jag skaffat en sån här, eller lånat till mig en sån här. Som jag tänker att jag ska köra upp lite mer hål med. Jag förstår inte riktigt varför man inte tänkte på det här från början. Istället för att hålla på med alla slipmojängar och så här. Nu är vi nere 1 centimeter lägre än vad vi var tidigare. Och
Jag tror också att den här lite ruffliga ytan ger bättre fäste för epoxy. Det här. Ska se, här borta där är det lite till som jag måste hacka ut med mejseln och så. Men det är betydligt mycket lättare att köra med borrhammare än att hålla på med den här slipmaskinen. Då ska vi se här. Här har vi stävröret där det sitter en plugg i där längst ut som håller reda på centrum. Och nu kommer vi in där. Och som man ser så kanske man ser att det kommer bra långt ner nu. Vi ska se om vi kommer ner dit. Ner var det. Vi kommer bra långt ner. Och vi ska se om vi kan jämföra det med var vi har motorn någonstans. Ja. Vi höjer där. Vi ligger i linje med centrum på båten. Och vill jag vilja säga att vi har gott om utrymme nu. Det är någonstans i centrum. Vi har 1 centimeter åt varje håll. Den ligger någon millimeter under. Syns det hos? Det betyder alltså att propelleraxeln, är det så att vi fixerar den där med centrum på det stället där vi har den nu, så lutar den lite grann neråt. Det här är jag nöjd med. Det här är jag faktiskt jättenöjd med hur det blev nu. Jag är lite mer slipad där borta, men så långt som vi har fått ner stävröret, vinkeln vi har fått till i förhållande till motorbädden är jag helt nöjd med. Vi kanske lutar, jag vet inte, 1 grad, 2 kanske. Men den lutar åt rätt håll.